toapappret är slut. Vad är det med dig? Toapappret är slut! Jaha, och vad ska vi göra åt det då? Ni måste förstå att ni ska ut på ett riktigt farligt uppdrag. Och det här är inget farligt uppdrag. För ni ska hämta ett toapapper av det stora toalettmonstret. Vi går på en gång. Dags att göra det! Ja! Men jag tyckte jag hörde någonting. Men jag hörde ingenting. Men jag tyckte jag hörde någonting. Men det gjorde inte jag. Men vadå inte hörde? Men jag hörde ingenting. Men jag tyckte jag hörde någonting. Nej. Men jag tyckte jag hörde någonting. Nej. Men jag tyckte jag hörde någonting. Nej. Hörde du kraka? Nej, jag har tinnitus. Nej, men du har inte alls tinnitus. Hur vet du det? Men ska man komma hem till mig igår och sa att du inte hade tinnitus? Nej, det gjorde inte. Men det gjorde inte jag. Du har visst. Men det gjorde inte jag. Jo. Nej. Nej, för jag har hört dig. Jag skämtar, jag hörde. Vem kan det vara? Ja, vem kan det vara egentligen? Thank you.
är du jag bidrog? Vart är du någonstans? Här är jag. Kom, du måste gå och hitta trollet. Mamma Lina, trollet? Vilket troll? Trollet som har två kaffet. Ja, nu ser det riktigt otäckt ut. I vintertrollskogen. Hur ska... Beef Chicken 1 och Yappido klara sig imorgon? Ja, det kan du få vara med och tipsa om. Ifall du kan komma på ett sätt att distrahera, jag lurar... Ninjan på. Så ring den närmaste halvtimmen på det här numret. Alltså, hur ska... Beef Chicken 1 och Yappido lura Ninjan. Samtalet kostar 1 krona och det är nog många som ringer... Men om det är du som kommer fram till programmet så får du en sån här fräsig t-shirt. Ha nu en härlig sommarlovsdag på planeten Jorden. Och kom ihåg att allt kan hända i... Skogsspel! Våra liv blev en saga utan dig.